Tja allesammans och välkomna till en ny video på kanalen. Och som ni antagligen sett på titeln så är det dags för AIK mot SM-guld. Och ni har även sett på titeln att vi ska möta Sundsvall på bortaplan. Och Sundsvall som har 4 raka förluster, vi har 4 raka vinster. Ska vi bara lyckas köra över den här matchen, så vi får se hur det blir. Men en vinst ska i alla fall vi räkna med, och det kommer det förmodligen bli också. Jag kommer inte filma så mycket här i början, men resultatet lite sånt kommer innan. För det är några timmar innan matchen nu, och jag ska iväg och jobba nu med mamma. Hon behöver hjälp med lite grejer, så jag ska fixa det. Sen ska jag också kolla på matchen hos farmor och farfar. Eller i det här fallet så blir det bara farmor, eftersom farfar ska iväg med några polare tror jag och kolla på, vilket är ganska tråkigt. Men jag kommer kolla själv med farmor hemma hos dem. Så ja, kommer ni få se mina reaktioner och allting. Jag kommer inte åka på den här matchen som ni förmodligen förstår, eftersom att det är, ja, jag inte, ja, jag vet inte varför, det blev inte av va. Men jag har inget mer att säga än att vi ses när jag är hos farmor och farfar. Då vi hörs igen helt enkelt. Så ni får det så bra så länge. Okej, du har kommit hem till farmor och farfar här. Och ni är nere vid porten och ska ta hissen nu. Men jag tänkte bara säga att jag är här nu. Jobbet gick bra och kolla matchen, äta och softa lite med farmor. Så vi äker för mycket här, vi hörs här uppe och vi snackar om resultatet och hela skiten. Här i hissen så kan jag lika gärna dra till att vi är så sjukt nära 6000 nu. Ja, ni som har följt mig länge vet att 5000 har vi stått på och varit på otroligt länge. 6000 bara 70-60 från nu. Så glöm inte att prenumerera, se på notisklockan, gilla videon för mer videos och bara garva. Nu kör vi över Sirius. Så glöm inte prenumerera. Tack. Okej, nu börjar alltså matchen om 10 minuter. Jag tänkte säga mitt resultat här innan det börjar. Och jag tror att det kommer bli en, det står mellan 1-0 till oss eller 2-0. Men jag kommer nog säga att det blir 1-0. För vi har haft svårt mot Sundsvall. Gör inte mycket mål under de senaste 2 åren. Så därför kommer jag säga att det blir 1-0. Och eftersom Tarik leder skytteligan 6 mål på 3 matcher, så kommer jag säga Tarik 1-0. Och vad de andra tippar och så här hittar ni nere i beskrivningen helt enkelt. Så kör vi över i Sundsvall nu. Ni kommer få se alla reaktioner och allting. Då kör vi över Sundsvall, så får vi se hur det här går. Kom igen nu Tarik, och kom igen nu AIK. Nu vinner vi med helst mer än 1-0 faktiskt. Kör vi. Då kör vi, förlåt för kvällen på kameran, men jag filmar med datorn så det är inte jättebra. Men vi kör nu. Kommer ta med Dahlroth först på den där bollen. Får ner Eskelinen, spelar mot Elie Rossi. Och Elie Rossi, vilket jävla, vad är det som händer? Tarik Elie Rossi. Tarik, Tarik, när vi är med tillbaka till batten neråt, som vi får se en vänsterfoten, vänder över till högerfoten. Och så tappar Oskar Lindén in den där bollen! Det är kvitterat! Oskar Lindén har ju den där i skopan! Nej, Lindén. Vad är det som händer alltså? Okej, då alltså första halvlek slut, och som ni såg där så slutade 1-1 efter Linnéers lilla tabbe, tavla, kalla den vad ni vill. Men 1-1 som sagt, och ja, det är ju kvitt liksom, eftersom att de bjöd på ett mål till oss, vi bjuder på ett mål till dem. Så ja, det är liksom, det är så det är. Tarik fortsätter göra mål, mitt resultat är redan kört, lite sådär. Men jag tror ändå vi kommer lyckas vinna den här. Det känns inte som att de har det där Batanero-skottet. Efter det så får de lite flow och så här, att de vill göra det till och så här. Men jag tycker att vi kontrollerar, vi ligger rätt i positionerna, låter dem spela sitt spel och sen tar vi bara bollen och kontra liksom. Det är det vi gör jävligt bra i den här matchen. Och vi stressar inte fram något, målet vi får är ett gratis liksom. Och jäkligt kyligt av Elinossi som håller i den så pass länge. Jag hade nog skjutit nästan direkt när jag får bollen av Henok där. Så jävligt kyligt av Elinossi. Men som sagt, jag tror vi kommer lyckas vinna den här. Det är bara att hoppas att vi gör det också. Och vi får se det här slutet helt enkelt. Nu går vi in i andra och hoppas att vi vänder det här. Och tar tillbaka ledningen helt enkelt. Så nu kör vi över Sundsvall. Ja, det är sån match, det går inte. Det ser ut att tappa poäng här. Det blir en poäng för vår lag. Ja, men det är kul. Det är kul att kryssa bort här mot Sundsvall liksom. Det är verkligen skitkul. Men vad ska man säga, vi gör en, ja, den här halvleken är så jävla, vi får inte ett enda läge liksom. Vad har vi? Vi har ett skott med Elinossi tror jag vi har, och det är det enda vi har.
har. Och sen, ja, är det en straffsituation, men det är offside innan, så det gör ingenting liksom. Och 1-1 blir det efter två tavlor från vardera lag. Det är så tråkigt att det blir så här också, att vi får, alltså vi bjuds på ett mål, får ett gratis mål liksom, och sen ska vi ge dem ett gratis mål. De får så mycket energi av det där målet, vilket gör att de känner, ja, vi kan göra mål på Gnaget. Då får de en bättre energi, vi tappar lite för dem, vill gå på lite. Alltså det är mycket psykologi i fotboll också, vilket ni alla vet, tror jag. Och ja, det blev så för Sundsvalls fall den här matchen. Och lite så där enkelt. Så 1-1 är absolut rättvis resultat, och det ska bli det den här matchen. Men det är tråkigt att vi ska göra det på detta sätt också, när vi ändå är bättre de första, ja, första 40 minuterna liksom, tills de gör målet. Så, nej, men säsongen är lång, och jag känner att vårt sommarfönster nu kommer vara jäkligt bra. Och vi kommer få in en hel del spelare som jag tror kan ta oss till Champions League, playoff kanske, jag vet inte fan hur det ska bli där, men Europa League kanske som sämst. Så, och jag hoppas att det blir något liknande och lite sådär, och sen kanske vi vinner SM-guld om vi gör rätt värvningar. Men jag tycker det ser bra ut. Om vi spelar som vi gör i 40 minuter den här matchen, så kommer vi vinna varje match liksom, för vi spelar riktigt bra och stänger dem totalt och sådär. Yes, men jag får tacka för att ni kollade på den här videon. Gillar den, om ni gillar den, prenumerera på mig om ni ser mer av mig, så får ni oss bra. Så hörs vi alltså i nästa video, och nästa video kommer inte vara om SM-guld. Det kommer komma en video emellan nu här, mellan Sundsvall här och och Bayern liksom nästa söndag. Så vi kommer lägga upp typ på tisdag onsdag där, så vi har ett liten annan video liksom. Så hoppas ni taggade för det, gilla, prenumerera, tro på notisklockan, 6000 prenumeranter, så gör vi en specialare. Skriv gärna om vad ni vill se för special i så fall. Så för något bra, så hörs vi alltså i nästa video. Hej.